Jag har ju pengen live liksom. 3 2 1 och kör! Jag får puls direkt alltså. Nu kommer Luton, nu har jag känslan. Nu har jag den här känslan, Luton-känslan. Ja, det behövdes, omsorg alltså. Luton Spurs nu, Luton Spurs kommer vi. Vi letar efter den när de möter Spurs för Erik Petters skull. Frågan blir dålig stämning då kanske. Det här måste vara bra, det här måste vara perfekt. Sakta ner lite, Nej, vänta, det här är perfekt. Det är perfekt, det måste vara perfekt. Det sitter, det är Luton. Erik Petsson, det är Luton. Vi åker. Boka. Ja, så ja! Jag sitter ju i bakgrunden så har inte sett det liksom. Fan vad häftigt alltså. Luton Spurs, jag sa det. Vi måste leta vilket datum. Ja, vad sjukt. Åh fy fan. Alltså. Good run alltså. Omslag och sen Luton. Spurs Luton. Åh jävlar vad häftigt. Det är som gjort alltså. Inga Spurs tröjor. Vilken jävla, sa jag inte hade känslan? Vilken jävla känsla jag hade. Oh. Ja, det känns så. Och jag dog här. Det här var större än Saints målet kände jag. Jag gick helt in i väggen. Vilken jävla grej alltså. Stort grattis, gubben. Ja, verkligen grattis alltså.